på er! Jag ska laga en krämig kycklingryta med lite lingon till. Det blir skogens smaker. Och det som är så himla bra med grytor är att de går hyfsat snabbt att tillaga. Och den här tycker jag passar väldigt bra, lite som vardagslyx eller på fredagen kanske. Och till det ska vi ha rotfrukter då. Och viktigt att tänka på här är ju att rotfrukter har olika tillagningstid. Så moroten tar ju lite längre tid än vad till exempel palsternackan gör. Så det balanserar man ju upp genom att skära dem i olika storlek. Och vi ska ha lite rödlök. Och sen har jag fått tag på polkabetor. Vi ska ha vitlök också som lite smaksättning. Så ska vi ha smör och rapsolja. Vi ska ha lite salt. Och peppar. Så blandar man ju runt bäst med händerna. Nu ska det in i ugnen på 200 grader i ungefär 30 minuter. Då fortsätter jag med champinjonerna och delar dem på hälften så här. Kycklingen, den tänkte jag bara dela på längden. Och jag använder mig av en plastskärbräda just för hygienens skull. I med lite smör och rapsolja. Och kycklingen. Och salta. Och peppar. Ska vi vända den här på något snyggt sätt. Ta lite till. Det blir bara gott. Champinjonerna går i. Alltså ni skulle varit med här i köket, det doftar helt fantastiskt. Vi ska kräma till grytan och det gör jag med smetana som är alldeles underbar. Den både plockar fram smakerna och så är den ju kokbar. Kycklingfond. Lite vatten. I med lite timjan. Så ska det få koka ihop i 5 minuter. Det ser riktigt bra ut. I med lite körvel i rotfrukterna och så ska vi garnera grytan med lingon. Och vill du veta mer om smetana och få fler recept så gå in på ala.se.